välkommen till en ny video. Ni har tjatat som bara den att jag ska liksom visa min setup. Men vad fan också. Jag går hem, hej då. Ni har tjatat på att se min setup. Och med setup menar jag att ni vill se hur min station ser ut. Där jag sitter och spelar, streamar, redigerar och allting där till. Så i den här videon tänkte jag visa var jag sitter, så ni får en idé om vad jag har för dator, skärmar, mus, tangentbord, alltså hela rubbet. Så glöm inte bort att prenumerera. Och innan vi fortsätter så vill jag att ni trycker på den här ringklockan också. Så jag tycker vi sitter här och väntar medan ni har gjort det helt enkelt. Med det sagt så tänkte jag att vi skulle liksom se vad ni har att säga. Eller personligen, jag bryr mig inte riktigt, för att det är min setup och inte er. Så jag tycker vi kör igång och visar min setup. Och hoppas ni blir nöjda med den här videon. Och ja, nu kör vi! Så där, nu är vi i garderoben och ja, min dator låter lite så det kanske hörs igenom och det är riktigt irriterande. Det hörs otroligt mycket på film och som ni ser så är det blått ljus här inne. Men jag kan ändra så det blir mycket skönare för ögonen. Men sen har vi ju lampan precis över kameran nu. Hej Jesper! Hello! Hello! Så vi kan ha vilken färg vi vill här, om den vill reagera. Och jag tycker vi kör på den här för tillfället i alla fall. Jag kommer länka allting i beskrivningen som jag kommer visa. Så ni behöver inte oroa er över att ni måste spola tillbaka klippet. Så det är bara att trycka på beskrivningen och så ser ni exakt vad jag har för något. Så under mitt skrivbord så har vi en LED-slinga. Som självklart, det är liksom jag älskar liksom ljus. Så här kan vi ändra till grönt, ändra till rött. Vi kan sätta på fade, vi kan sätta på strobe. Och så har vi en sån här speed-knapp här med så man kan liksom sätta på hur snabbt som helst. Till den här videon så kör vi vitt, tycker jag. Då tycker jag vi börjar nerifrån och går uppåt. Och här har vi min Taurus-dator. Jag kommer inte riktigt ihåg vad den heter, men den är jävligt gammal. Från 2011 och ja, det säger ju en del. Här har vi datorn, en Taurus. Lyser lite fint rött här. Och ja, det är inget fancy här inne. Den låter och den där borde ju rengöras, men det orkar jag inte. Köpt en liten ny fläkt, det är typ allting. Och en nytt grafikkort som heter Asus GeForce GTX 1060, 3 GB och Dual OC. Jag vet inte vad OC betyder riktigt, men det är någonting med fläkten antar jag. Den är inte så himla maffig i sig, det är inget fancy här inte. Det är 650 watt, grafikkort, lite fläktar, lite mycket damm. Det är en i5-processor 2500K, den är så gammal och så dålig så att jag behöver byta upp den. Och det är just där du kom in. Prenumerera på min kanal, kolla på mina videos så gör vi det här tillsammans. Jag tror på er, så nu kör vi. Låt oss uppgradera den här jävla datorn tillsammans. Så jag kan streama till er till exempel. Redigera bättre utan massa lagg och allt sånt där. Det kommer bli mycket bättre, jag lovar. Nu har ni sett datorn så nu tycker jag vi slutar sitta under det här bordet och så går vi upp en nivå. Men innan vi tar en nivå uppåt så tar vi en nivå neråt. Vi sitter på en gamingmatta och det är bara enbart för att ja, jag vill inte att golvet ska bli repigt helt enkelt. Så istället för att sitta som en liten bakelse så tycker jag vi drar uppåt nu. Så från en gamingmatta så behöver vi såklart en stol också. Och till det har vi en Arossi, eller nu är det hur du vill uttala det. Du får välja helt själv. Den har en kudde här som är liksom skitbra för nacken. Det skulle bara varit lite längre ner. Sen har vi ett så här fint ryggstöd här med. Eller svankstöd kanske det heter. Allting står i beskrivningen, jag kommer också skriva i slutet vad allting går på. Du måste ha en bra stol ifall du ska sitta vid en dator så pass många timmar som du kanske, ja du kanske spelar. Det är alltid bättre att ha någonting bra än att paja ryggen. Om ni inte har märkt det än så gillar jag liksom när grejer blinkar, lyser, fina färger. Och självklart så har jag ju såklart en Razer musmatta till det här. Och ja, jag vet att det är lite overkill för att en musmatta är liksom ingenting man egentligen behöver. Inte sån här fint, men jag vill ha en musmatta som såklart lyser. Och det här är resultatet. En väldigt stadig musmatta. Den har gummi under så den inte rör sig. Och det är precis vad man vill ha när man sitter vid datorn. Till min Razer musmatta så har vi såklart en Razer Mamba. 16 000 dpi och dpi antar jag är själva hastighet som du kan ändra på musen. Och jag måste säga att den här musen är otroligt skön att använda. Och till musen så har vi såklart en dockning
som både kan göra musen trådlös och inte trådlös. Och det är ett stort plus ifall du inte vill ha sladd eller vill ha sladd. Och till min Razer Collection så har vi såklart en Razer Black Widow X Chroma tangentbord. Och ja, som jag sa innan, jag gillar verkligen ljus. Och det är precis vad vi strävat efter här med. Det här tangentbordet väger otroligt mycket faktiskt. Men det är faktiskt skönt, för då flyttar det sig tangentbordet när man väl behöver det. Det jag gillar med det här tangentbordet är att det låter. Det är positivt och negativt. Men allt som allt så är det här tangentbordet riktigt skönt. Sällt det här ljudet. Det är en belöning eller så här. Man blir glad när man hör det här ljudet. Men jag tycker vi går vidare från tangentbord till skärm såklart. Och på min vänstra sida utav mitt skrivbord så har vi en LG 24 tum. Det är den sämsta skärmen jag har. Och den är inte alls lika klar som min riktiga skärm som ni kommer få se efter denna. Den där skärmen är enbart till för de här extra programmen. Som att ha Spotify eller YouTube eller vad som helst jämte sin riktiga skärm. Och det gör den här skärmen otroligt bra måste jag säga. Och sen självklart över skärmen så har vi såklart min lilla cam från Sandström. Och såklart det är inte den bästa camen som finns här ute på marknaden. Men alltså för det priset som man köpte den här för så är den faktiskt otroligt bra. Och på min höger sida så har vi en Samsung 27 tums dataskärm. Denna skärmen är otroligt bra, i alla fall i mina ögon. Den ser otroligt snygg ut. Och nej, alltså bildkvaliteten är otroligt bra. Och jag är supernöjd med den här skärmen faktiskt. Men vill ni ha en bra skärm så rekommenderar jag otroligt starkt den här skärmen. Och i mitten av allting, i centrumet, så har vi såklart min lavalampa. Och den, alltså, den är så sjukt jävla cool. Och jag tycker vi knäpper med fingrarna och ser hur den ser ut som den ska göra när det är mörkt. Och den lyser upp väldigt bra. Och det blir lite mysigare måste jag säga. Och som jag sa, Razer är det jag har mest kärlek till. Så självklart har vi ett Razer headset. Det är nog ett av de billigaste som finns. Men de sitter bra. Den har en utfällbar mic som går att böja hur man vill. Nu hade den varit på om jag hade streamat. Men hade jag, om ni hör här nu. Där är den av. Ingen hör vad du säger. Det är 7.1 surround sound. Och den har skitbra komfort. Den micken som jag visade är brusreducerande. Och ja, nej. Den är otroligt skön. För det priset som den kostar. Så har ni inte massa pengar eller vill slösa jättemycket pengar på ett jättedyrt headset, köp den här. Ni kommer inte ångra i alla fall. Så där, det har ni. Ni som har tjatat jättemycket. Jag ber om ursäkt, det kanske tog lång tid. Men nu har jag gjort det och jag hoppas ni har fått se vad ni ville se. Så jag tycker vi släcker ner alla extra ljus. Så ni får se hur det ser ut när jag sitter och spelar här inne. Utan att streama i min ensamhet. Tack för att ni har kollat. Och som alltid, lämna en tumme upp. Glöm inte bort att prenumerera för guds skull. Och den här klockan är otroligt viktig. Och så får ni ha det skit på oss nästa gång. Peace out! One to give second chances. You only got one life, take advantage. No, I will not sit by, I demand it. You cannot stop my drive, I command it. I just wanna make it right. I always put up a fight. I will never lose my sight. I know I need you by my side. I have nothing else to hide. I've got it wrong and got it right. I've told the truth, I've told some lies. I live some days and others die. If I want it, then I'll get it somehow. Want it, then I'll get it, no doubt. Cause I will never let me down. No, I will never let me down. Yo, what up? Oh, det där failade. Yo, what up och välkommen till en ny challenge. Varför vill jag alltid säga challenge? Yo, what up och välkommen till en ny video som fan också. Okej. Okay. Ni har tjatat på att ni vill se vad ni har. Ni har tjatat som fan. Ni får inte svära för att få en strike. Detta är ju videon redan säger ju. Ja. I
never stopping now. I am never slowing down. I had a taste, it's in my mouth, and now I wanna take that crown. I will fight for everything. I will fight to reach my dreams.